Hej och välkomna till hästfarmen. Ja, i denna farm så har jag döpt alla hästar på A. Alla hästar som jag har fått upp. Så här har vi de äldsta hästarna som är mina morföräldrar. Och det är Albert och Agda. Och de har fått 3 föl. Och här bor deras äldsta föl Anders. Med Anja som jag och de har fått egna föl. Och på andra sidan av dem så bor deras enda dotter Anna och Agaton. De har fått 3 honor, små förhonor, och här har vi deras yngsta son. Ja, där är Annika, men där är Axel som hon bor ihop med. Och här har vi ju Anders och Anjas söner, Arvid och Anton. Här har vi Axels söner. Här har Adrian och Albin. Här har vi så här, lite längre bort. Så ja, det har bytt runt här. Här ska framtida föl flytta in. Men här, de har skaffat familj, de här hästarna. Adam och Angelica har fått 2 gråa föl som heter Alva och Amanda. Och bredvid dem här, så typ dubbelvägar, så det är lätt att man kan gå igenom deras buffer och komma hit. Men här har vi Ali och Antonia som har fölen Astra, i det ens ett riktigt namn. Amira. Och alla längst bort här, de som nyligen har fått föl, är Alfred och Alicia. Som har fölen Andy och Alexander. Ja, men så här ser det ut för jag generation A hästvarmen nu. Jag vet liksom, jag har liksom gått ner i generationer att de där yngsta, det är typ de fölen som, eller jag tänkte liksom barnet, att de barnen som föddes de senaste 10 åren. Det jag tänker i människosätt, det är att här har vi liksom jag morföräldrarna som föddes på 30- och 40-talen. Och här har vi deras äldsta son som föddes på 60-talet. Deras dotter som är några år yngre. Och deras yngsta son som är flera år yngre. Eller typ, om det skiljer som 2-3 år mellan varje barn. Så. Här har vi deras barn som föddes på mellan 80- och 90-talet. Eller dessa föddes på 90-talet. Och här har vi deras äldsta dotter här. Det är hon. Så det här är Angelica som föddes på 80-talet. Så där är jag och Antonia som föddes på 90-talet. Och samma med Alicia. Och deras föddes jag. Hon föddes på tidigt 80-tal, så vet jag. Ja, de yngsta fölen nu är födda tidigt 2010-tal. Och de yngsta fölen är födda sent 2010-tal och tidigt 2020-tal. Så det är sen så här jag tänkt ut familjen, och nu tänker jag gå och skapa generation B. Så vi ses då. Hej då alla tittare. Och glöm inte att följa mig på bloggen, www.moravideogaming.blogg.nu. Hej då.